Runar, det här kan väl funka? Vilket då? Att vi inte behöver skaffa några tuppar för att bli rika. Vi har ju Tyke. Är Tyke en tupp? Lyssna på mig nu, grabbar. Tyke kan slå ner vem som helst. Därför ska vi låta honom gå fighter mot andra större bärsärkar. Och så får folk satsa pengar på vem de tror ska vinna. Ja, eftersom Tyke, vi vet att Tyke alltid vinner, så kommer vi bli rika. Hurra! Vilken bra idé, Halldan! Hallå! Hjärtligt välkomna till Midgårds stora fightfest. Mitt namn är Runar. Jag kommer att vara er värd här idag. Innan vi kör igång fighten skulle jag vilja be alla brudar med stora pattar och vänta på mig borta vid stian, så syns vi efter matchen. Jag kan be dem med halvstora pattar komma också. Kör igång fighten, pittjärna! Hjärtligt välkomna till den här finalfighten. Kul att se att vi har ett par pattar här även idag. Tänk så här. Va? Förlåt. Försök att tänka så här. Planen är att vi skriker, bränner och plundrar här inne. Men i själva verket tar vi oss in i Underbergs tält, snor skattkistan bara genom att tänka till. Jag tycker det är inga till. Ja, tycker. Runar! Jag fattar, lillsnorre. Här inne så pippar vi med allt som rör sig. Men i verkligheten, bara med tjejer. Klart, Runar. Du tänker i alla fall med något av dina huvuden. Hörre! Men du ser ut som en stråtrövare. Vad lustigt att du säger det, för vi har just räddat dig från 4 stråtrövare som såg precis ut som oss. Eller hur, grabbar? Men vänta nu, var inte det vi? Men Cassandra hade en jättefin personlighet. Den hade ju jag gärna tränkt lite djupare in i. Ända in i roten! Vad säger du, lillsnorre? Kommer du inte att sakna henne? Den bajan, de lökarna! Ingen idé att sälja till er, ni pröjser inte då! Åke! Öppna dörren, du fittkrögare! Tycker vi plundra, bränna saker och spräcka skallar? Ja, precis! Och göka med allt som rör sig! Helst tjejer! Jag lovar, jag skulle kunna få en kulle tjej för en annan av er. Okej, då föreslår jag en brudtävling. Den som först får en kulle tjej vinner. Med krokben räknas inte handla. Nu ser det i alla fall ut som om eran okristliga tävling inte blir av. Det tror jag. Jag vet hur vi ska dra folk till puben och fixa brudar samtidigt. Såg du fågel? Så här stor minst, alltså. Jag får bli träffad. Ja, jag ser att han lyckades pricka dig. Det var ju synd. Vad har du i handen? Ja. Det är en hudkräm som jag fick av Runar. Det luktar lite konstigt, men den är perfekt mot torr hud. Tjena! Tjena, Runar! Läget? Är det bra? Va? Vad har du där? Det är hudkrämen som jag fick av dig. Det tror jag inte. Min hudkräm luktar alltså skit. Wow, har du använt samma eller? Det luktar verkligen inte gott. Du är sjuk, lillsnorre! Kasta bajs på din egen tjej! Rakt prickat, rakt på lökarna. Vad vill du? Jag funderar på det här med att dra folk till puben. Ja. Vad tror ni om en pub där man kan dricka mjöd och kolla på snygga tjejer som tar av sig kläderna? Du, allvarligt? Ja. Vad tror du om att locka folk med ett par schyssta stripper? Det är en skitidé, Runar! Cassandra tror ju redan att jag är en gammal kåtbock. Jaha, vad ska jag säga till stripperna nu då? Stripperna? Ja, de väntar ju inne på puben. Jag ber verkligen om ursäkt för att ni blivit hitlurade av den där flåsande pervopottan! Cassandra, du... Köp! Vet man när barnen jag kom hit? Han stod och gluttade på er på dasset! Nej, ja, det gjorde du! Och dessutom stod hon och drog sin lilla mask! Vadå, den är inte liten, den är normal! Tjena, vad gör ni? De väntar ju där inne! Fråga Lillsnorre, han har fullt upp med vissa kotter för stripporna! Du sa ju att du inte brydde dig om tävlingen! Vadå? Vilken tävling? Du vet ju, vår knulltävling. Tävlar du med så kan sitta på stripporna först, eller? Ja. Min nya mockatunnel!
mycket! Balders balle och Mimers mutta, jag och min stora käft. Lillsnorre, det är inte din mun som är ditt problem. Det är dina stora kärlekshandtag. Du måste tänka på din diet. Men trälgärna, jag har ju lovat Cassandra ett smycke i guld. Hur ska jag hitta ett sånt vid Lokes slokdolme? Jo, men jag vet. Du kan ju ge henne det där 4 kilo smycket som var så här stort. Det du har hos guldsmeden. Jag kanske kan hjälpa er. Jag kan leda er till ett magnifikt smycke som väger 4 kilo i rent guld. Dumhuvud. Jag påminner ju just Lilsnor att han redan har ett sånt smycke. Käften! Vem är du? Jag är Runar. Ett tag, Hallen. Jag känner att stämningen kräver ett kväve. Oh, härligt, Runar. Vad trevligt med lite lyrik. Tyke gillar maträtter. Medan Halldan sätter på gäster. Men den välutrustade Runar skulle gärna köra in sin rotting i en götadrottning. Särskilt en med en kung som är lika skrumpen som Halldans bror. Drottningar, det är det du. Skit i kungen, det är mig du vill ha. Vad gör du? Försiktigt. Jag hade gjort det förut. Jag drömde. Vet du vad jag drömde? Nej, vadå? Berätta honom. Åh, vad säger du, lill Runar? Nu har vi bangat på drottningen. Snart kan vi kalla oss för kunglig hovleverantör. Runa, ditt kompjon! Wow. Nej. Det här var bara början. Nu så ska ert hår kammas och era skägg trimmas. Så ska ni ha på er en sån här. Så. När majestratet kommer så vill jag att ni ska stämma upp i en lovsång för Herren tillsammans. Så att nu gäller det att få alla stämmor rätt. Var är Runar nu då? Snyggt, va? För visst, jag hade lite tyg över så jag skurrar ut och sydde ihop den här. Vad tycker ni då? Lillsnorre, ärligt! Nej, jag tror majestratet kommer undra vad påvens kusin gör här uppe. Jag tror bara att vi får nöja oss med särkarna. Mm. Lägg av! Det här är mycket snyggare! Runa, idiot! Vad gör han här redan? Vadå? Du brukar ju vara så långsam. Så jag skickar efter honom. Tänkte bara hjälpa dig lite på traven. Mm, tack så mycket! Ah, du, vad tror du händer om magistratet träffar honom då? Va? Alltså det är lugnt. Det är bara en koförsäljare som har gått fel eller någonting. Va? Koförsäljare? Med halliken då? B! Så ja! Ta hand om hans bagage. Var ska vi lägga det då? Ja, men inte vet jag. Tänk lite själv. Ja, förlåt. Tyke, tänk åt Runar. Va? Ta kistan bara!